Hej! Hej, hej. Vem är du? Jag heter Simon Lantz. Ställ på Idol-skylten. Hur gammal är du, Simon? 19, fyller 20. Vad tänker du bjuda på då? Jag ska köra Kent utan det andetag. Kör hårt. Jag vet att du sover. Känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på. Men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Genomskinligt grå blir jag utan dina andetag. Hur tycker du att det gick? Jag tycker det gick bra. Det bra, ja, men alltså, jag är lite darrig. Ja, du är lite nervös. Jag kände sådär, jag kände ingenting. Nej. Det är liksom, ja, du sjöng, det var som att du sjöng för barnen när de ska gå lägga sig. Ja. Och ja, jag sitter här och blir lite trött. Vet du vad? Så här är det. Du är en supergod grabb och vill säkert stå på en scen och sjunga. Men i dagens läge saknar du sångrösten. Mm. Du har ingen sångröst. Okay. Så att antingen ska du syssla med något annat eller så får du gå och hitta en sångpedagog som tränar upp dig. Mm. Ja. Tack för att du sa. Tack så mycket. Tackar.